Vi fortsätter komplexa tal, en introduktion. Men innan jag går där så jag skulle jag gå tillbaka till den som vi har pratat innan. Vi har pratat om alla dessa talmängder, då, olika typer av tal. Och vi har sagt att det finns ännu mer här i här, någonstans här. Och tillsammans i tal och reella tal, tillsammans så heter de komplexa tal. Varför är det viktigt att veta det? Jo, det finns uh, uh, begränsningar allting i världen. Så, uh, ni, ni måste kunna, det är jätteviktigt att ni måste kunna veta vad det här är den för gränser på något sätt. Och då hjälper er och särskilt er som ska gå vidare och läsa uh, uh, högskolekurser uh, som ska ha mer matematik så det är jätteviktigt att ni Lärare här. Men en sak också varför. Den som vi ska gå igenom här nu. Ja, det komplexa tal används inom naturvetenskap och teknik till exempel för att beskriva växelström. Så Jag är inte fysiklärare eller tekniklärare så jag litar på att uh, det är den. Att, uh, om ni går vidare. Ja, men jag är säker på att det finns också andra uh, saker ni kan använda kanske i differentialekvationer till exempel. I uh, ekonomiska modeller tror jag kommer ni använda den här om ni läser ekonomi och samhällskunskap. Eh, ja Innan jag, jag går till komplexa talet så skulle vi kunna eh, läsa en, börja genom att lösa en hypotetisk fråga då Kommer ni ihåg när jag har sagt så här eh, om vi har... Jag ska ta en penna. När jag har x upphöjt till 2 plus a eller plus c hade vi använt ju. Ja. Eh, vi har använt c istället. c är lika med noll. Eh, Det kommer från ax upphöjt till 2 plus bx plus c är lika med noll. När den här x är noll där, eller b är noll, så hela den här är x. Så har vi bara ax upphöjt till 2 eh, plus c. Så om vi börjar med att a är ett, om vi börjar här så det blir det lite enklare. Om vi har negativ c där, minus c där, så har vi x upphöjt till 2 är lika med negativ c. Eh, så tar vi rutan ur till båda ur till båda så får vi, de tar varandra så får vi x är lika med positivt negativ. och sen vi har negativ c där under. Vad händer om c är större än noll, mindre än noll? Alltså vi har negativ. negativ här. Så har vi eh, positivt där inne så får vi en rejäl Nej, jag behöver inte skriva någonting. Så får vi en reell lösning där. Men om C är större än noll, alltså C är positiv, den här är positiv så vi har negativ där redan, då får vi en negativ där. Då får vi ingen reell lösning säger de. Och det handlar alla som är under ruten ur. Särskilt andra ruten ur. Ni kommer att se sen att det tredje ruten ur det är inte har så stor betydelse. Men andra gradsekvation är jätteviktigt att ni måste veta att det finns negativt där. Så får ni i er det. error, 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 ej definierad, error, er. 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 sånt. Därför det är inte gäller. Då kommer den där komplexa talet in i, i bilden. Okej, okay, ska vi titta på vad eran bok säger. Sen säger det så här. Om man löser den här ekvationen så får ni negativ där. Och då säger vi förut ingen reella lösningar då. Saknar reella lösningar. Men sen kom det ordet ima, imaginär eller imaginärt eller jag vet inte imaginärt eller ja, oh, jag har svårt. En imaginary number på engelska. Den. De säger så att om man har negativ under äh, negativ 1 så kan man omvandla den till i upphöjt till 2. Det är lite, lite passande därför att Ima, imaginärt tal är också börjar med i så det är jättelätt att förstå. Så om ni får negativ så skriv den direkt som är negativ 1 gånger det negativa talet så får ni i upphöjt till 2. Så ser ni här nu då, om vi läser den och använder vi den så har vi x upphöjt till 1 plus 1 är lika med 0. Och sen x upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Och så sätter vi in värde på negativ 1 som är i upphöjt till 2. Då kan vi ta rutan ur till båda så har vi plus negativ 1. Okej. Okay. Och då har vi den här nu då, PQ formell. Vi se om jag kan, jag kan skriva här. Så att, uh, transparent bakgrund. Eh, Ny. Så att ni, ni får det. Okej, okay, här. Så får ni det. Lös ekvationen x upphöjt till 2 minus 2x Eller med noll. Okej, okay, så har vi p. Jag, jag behöver penna. P där som är negativ 2 och q som är 5. Vad säger det nu då? Pq-formeln säger så här, eh, negativ 2, om, om jag kan börja här så att ni ser x är lika med negativ p så har vi negativ 2 dividerat med 2 plus minus roten ur. Om vi har p dividerat på 2, Den är negativ 2 delat dividerat med 2 poäng till två minus q som är fem. Ska bara det ska vara förlänga där. Så har jag två negativa så har jag positiv, ett plus minus så har jag den här nu, som ni ser där nu har jag ett minus, minus fem. Då har jag negativ fyra som ni ser här nu och negativ fyra kan man skriva Negativ 4 kan man skriva som. Negativ 1 multiplicerar med 4. Och den negativ 1 är jätteviktigt. Då kan man omvandla den till i upphöjt till 2. När man har gjort den så tar man roten ur av 4. Och roten ur av i upphöjt till 2 så får man i. Den här är lösningen. Och det är en tvådelad lösning. Alla komplextal kan skrivas så här. A plus b i, där a och b är reella tal, alltså båda är reella tal. i kallas den imaginära enheten och har egenskapen i till för lika med 1. Så det finns... Ähm, det här är två delar tal. De heter... Den ettan där, om jag skriver här, x är lika med så att jag drar lite där plus minus i. Den här ettan heter reella delen, ri. Och den här heter... Vad heter den? Immahinarie delen. Så. Eller vad kallas de här? Det är olika böcker, så kallas de i olika böcker. Eh, ska kolla vad de kallades. Eh, Immahinarie delen, im så kan vi göra det här också. Så kan vi kalla den IM, stort M. Har de gjort. Så stort M i M, i den maginära delen. Då säger de så här, om ni har en en så, tar en annan sida Så det Ser den så här. Komplexa talplanet. Här är en talplan förut, eller äh, tallinjen. Det här är bara till äh, reella tal. Om ni har två äh, tallinjer. Om ni har ett plan så hade ni så här. Hoppas att jag kan förklara lite. När ni har ett plan, eller två variabler, så hade ni x där. Hade ni y där? Så det här är y-delen, x-delen då. Men båda fortfarande är eh, reella tal. De, de är baserade på tallinjen. Men komplexa tal, talplan, här ser de exakt samma som vi har gjort hittills men då har vi andra eh, labels, beteckningar eller benämningar på dem. Den här x här, x här, blev den reella delen, rejäla delen re, och y som vi har här förut, det blev som imaginära delen då. Och det här är, de, ni som har läst matte 1c så förstår ni riktigt den här att det här är en summa summa av en vektor så här som ni har lärt er. Och den punkten, det heter 3 plus 2i. Alltså den här är en punkt i komplexa talplanen. 3 betyder att ni har 3 x eller reell delen och 2 i imaginära. Ser ni att vi måste i hela tiden där. I, i den här vertikala linjen. Och då där de träffas, det är samma sak förut, x och y om jag tar det här. 3 och 2 till exempel förut där. Nej, 3 ja, och 2 till exempel. 3 och 2. Alltså x är 3 här och ir är 2 där. Ja, kanske så. Så har ni 3 och 2. Men här skriver man inte med tecken. Så skriver man antingen plus eller minus där. Om det är minus, då går vi ner här. Det är den som de vill att ni ska göra. Eh ja, det var den som jag skulle gå igenom med den här. Och resten är till exempel... Jag ska vänta en liten stund.